Vi har väldigt stark bevisning mot honom. Men du gjorde väl en slagning på honom, eller? Ja, självklart. Ja, du såg att han hade en spärrkod på sig. Ja, och jag försökte ringa dig, men du svarade inte. Ja, men du får väl ringa igen. Han hade märkt oss. Han började köra konstiga omvägar. Vi vill inte riskera att han förstör några bevis. Ja, men snubbe har en spärr på sig, så har det förmodligen en orsak, eller hur? Du får ju kommunicera. Och det ska komma från dig. Du kan ju börja med att lyssna av din telefonsvarare. Okej. Okay.